när du tar det där avslutet och returen ligger fri och den vinklas in. Och en stackestad gör matchens första mål i Husqvarnagarden. Hemmalaget leder efter 2.58, 1-0. Ticka skickar tillbaka den till Shore. Kaski höjer klubban och skjuter. Oliver Kaski och HV dubbla ledningen. Det är 2-0. Inom ett överläge. Och här är Husqvarnagarden. För är det Nardella. Lägger in den mot Kassel. Och Nardella riktigt går in. Är det Åke Stackestad igen? Vilken kväll han har i Husqvarnagarden. Det är 3-0 för hemmalaget. Och klockan har bara hunnit 12.37 av den andra perioden. Som krocklar sig fram, har med sig Nick Shore, spelar för Shore! Och nu är det 4-0 i Husqvarnagarden! Och vi är väldigt nära SHL även den kommande säsongen. Det här är Kaski, tittar mot den tomma kassen och skjuter. Nick!